Sitter vi här nere vid badplatsen på Carolina. Färjan har just gått till land här borta, spelar glad musik. I vattnet finns små, små fiskar. Det finns lite hopp vädermässigt. De blåa partier på himlen kan synas. Trampolin för modiga människor. Vad är det? Det verkar vara en bit ifrån trappstegen är täckt av.